Ifrån B30, Sondre Volde, välkommen! Och i den blå hörnan ifrån Oxelösunds BK, Fredrik Johansson! Och matchen går i 3. Kom med direkt nu! Kom igen Sondre! Ta det lugnt. Använd jabben. Peta jabben. Kom igen. Det är bra, ja. Bra kroppslag. Kom igen, Sundre. Använd jabben. Kom igen. Kör med jabben. Bra! Kom igen, feta jabben! Använd jabben! Pricka med jabben! Det är bra, kom igen! Kom igen! Kom igen nu, höger vänster direkt! Kom igen, peta jabben! Mer slag! Kom igen, använd jabben! Kom igen, höger vänster! Jobba lite nu med jabben, kom igen! Kom igen! Pricka med jabben! Kom igen, Sondre! Höger vänster också! Släpp vänstern ibland! Bra kroppslag! Kom igen nu, höger vänster! Höger vänster, kom igen! Där ja! Det är bra, jabba! Distinkt jabb, kom igen nu! Var med direkt! Kom igen! Testa! Och den slutade med en 2-1 höger vänster! 2-1 seger. Och segern blev Lenin Seinahula ifrån VK-ringen. Kom igen Fredrik! Jabba! Där ja! Snygg vänster, kom igen nu! Och Sondre, mer tempo! Det är bra!
Pricka in vänstern där. Snyggt. Långa slag för det. Rätt bak, rätt. Kom igen. Jabben, Fredrik. Match nummer 19 i ledningen. Match nummer 19. Jobba nu, Brede. I senior ser 75 kilo. Höger vänster, kom igen. Där ja. Testa vänster Afrika. Jabben. Kom igen, jobba nu. Där ja. Snyggt. Då ska vi göra en kort presentation i B-ringen. I den röda hörnan, mina damer och herrar, ifrån Sollentuna VK. Kom igen, jobba nu. William Karlholm. Som i den blå hörnan ifrån Narva VK. Lika stora applåd till Herman Geijer. Och matchen går alltså i 3-2 minuter. Bra jobbat där! Vänster Afrika! Kom igen, jobba raka slag nu! Jobba där! Höger, vänster! Jobba! Höger, vänster, raka, kom igen! Svara där! Bra! Bra! Direkt vänster! Direkt vänster, höger krok, kom igen nu! Sista ronden nu, Fredrik, kom igen! Direkt vänster! Kom igen, direkt vänster! Där ja! Bra! Jabben! Bara lite kort information. Vi har ju en match kvar i A-ringen och när den är avslutad så gör vi så att matcherna i B-ringen så flyttar vi successivt. Kom igen nu, Fredde! B-ringen boxas på. Direkt vänster! Detta för att vi ska vinna lite extra tid. Direkt vänster, höger krok, Fredrik! Förstått. Direkt vänster, höger krok! Där ja, bra! Bra! Pricka på han bara! Pricka han där! Bra! Kom igen! Pricka på han! Bra, Fredrik! Kroppen också! Jobba! Kom igen, ja, där! Kroppen också, Fredrik! Där ja, snyggt! Direkt nu! Direkt vänster!
Pricka nu Fredrik, pricka på. Där ja. Jobba nu. Bra. Jobba där. Jobba där, raka slag. Kom igen, jobba Fredrik. Bra. Kroppen också. Ja, bra. Jobba på, jobba. Pricka vänstern. Pressa nu, Fredde. Kom igen, Sondre. Bra jobb. Dansa. Bra. Pricka nu. Direkt vänster, direkt vänster. Bra. Kom igen Fredde. Jobbet. Direkt vänster. Jobbet Sondre. Kom igen, pricka med jobben. Djupa andetag. Direkt vänster när han kommer nu. Kom igen Sondre. Kör på. Då har du slut.